Hejsan, det är jag som är Christer och välkomna hit till Stenungsund där jag bor. Jag tänkte berätta lite kort om mig själv. Sen 2010 så har jag skaffat mig en kandidatexamen som webbredaktör. Det är 180 högskolepoäng under 3 år som jag har läst. Utöver det så har jag läst 60 högskolepoäng som webbutvecklare och även 15 högskolepoäng inom ämnet elektronisk handel. Jag hanterar alla aspekter inom webben, både back- och front-end. Jag har erfarenhet av att både planera, utveckla och tekniskt producera en webbplats och vidareutveckla och förvalta i efterhand. Jag ser mig själv som en person som inte bara kan den tekniska delen på en webbplats, utan jag kan även hjälpa till med planering, projektledning, allting som rör runt en webbplats med textproduktion, bildbehandling, grafisk produktion i alla typer av sammanhang då med sociala medier, reklam, marknadsföring och de typen av arbetsuppgifter då. Förutom det så har jag löpande utbildning för mig själv där jag läser på distans olika typer av kurser för att sätta mig in ännu mer och vidareutveckla mig själv och växa som yrkesperson. Jag trivs med att använda webben och har ett intresse av att utveckla olika typer av produkter och tjänster för webben. Jag har erfarenhet och kunskap sedan tidigare. Jag har jobbat både som utvecklare och som projektledare i olika typer av sammanhang för just webbrelaterade arbetsprojekt. Vill du veta mer eller du kanske vill prata om en eventuell anställning, kontakta mig.